Starten i lopp 6, Siljan Blybergsågens lopp, går om 5 minuter. Kan ta tider övriga prisplacerade lopp 5. Där seger nummer 6, Ronningholms Bryn, på tiden 1.26,4. Tvåa var nummer 3, Lill Gustav, 1.27. Starten i lopp 6 går om 3 minuter. Jag behöver inte trängas på någon tunnelbanestation. Automatlådan skjuter på när jag flyger över bron. Och bakom mina solglasögon drar landskapet förbi. Berg och djupa skogar i en vit. Kör! Starten har gått i V5-ans fjärde avdelning, kvällens sjätte lopp. Bäst inleder 2 Sunny Glider som tar hand om täten, följt av 4 Highlight Moon och 1 Charlie Brodde. Vi har haft galopp för 3 New Aviator som har tappat värdefull mark, samtidigt som nummer 2 Sunny Glider leder här i mitten av den första svängen. Närmast följt av nummer 4 Highlight Moon som finns där bakom som tvåa. Med som tredje följer 1 Charlie Brodde, fram i andra spår 7 Flight Dancer. Som är på väg fram upp utvändigt om nummer 2 Sunny Glider som kommer till halvvarvet på en 17,4. 7 Flight Dancer då som etta i andra spår. Längre ner invändigt finns nummer 1 Charlie Brodde, i andra spår 6 Jumping Jack of Joy. Som nu hamnar som etta i andra spår då, nummer 7 Flight Dancer går ner som trea på innerspår. Som nu blir rygg på ledaren när nummer 4 Highlight Moon flyttas ut som etta i andra spår. Tredje ytter längre ner då för nummer 13 Papi Du, följt av 9 Magnolia Boy. 2 Sunny Glider upp till 1000 meters passering, värvet på en 17,8. Längre ner i andra spår, 14 Sorrento D'Amour, följt av en nu attackerande 15 Cesar's Dream. Vi har där invändigt även nummer 5 Papillot, följt av nummer 12 Bobo. Längre ner provar nu även i spåren 11 Green Mamba. Vi har dem ut på sista bort till långsidan. Längre ner i andra spår, 13 Bobo. Vi har också det bakom 10 Cheval de Rêve. Men vi har de här med 700 meter kvar till linjen, så leder där framme nummer 2 Sunny Glider. 4 Sunny Glider uppvaktas av utvändiga nummer 4 Highlight Moon som nu har kopplat greppet. Så galopperar nummer 4 Highlight Moon. Mellan hästar finns nummer 7 Flight Dancer. 6 Jumping Jack of Joy finns också där bakom under avancemang. Tillbaka i trav då även också nummer 4 Highlight Moon. Längre ut attackerar i vida spår nummer 15, Cesar's Dream. 4 Highlight Moon med uppvaktning nu av nummer 7, Flight Dancer, som är på utsidan. 7 Flight Dancer upp på utsidan om nummer 4, Highlight Moon. Längre ut provar även nummer 9, Magnolia Boy. Står och väger med kort bit kvar. Nummer 7, Flight Dancer, eller invändige 4, Highlight Moon! Fredsson. Tvåa var nummer 7 Flight Dancer och trea nummer 9 Magnolia Boy. Segertid 1.15,8.
Hedersdäck utdelas av Jan-Erik Eriksson, Morins Bageris brödkasse till kusken från Älvdalens måleri. Hederspris till segern hästägare och kusk, stenhästar från Anders Persson AB och Eklunds VVS. Priserna till ettan, tvåan, treans kusk kommer från Älvdalens grotaffär, Älvdalens kyrka och diakoni och Älvdalens hemslöjd. Och de priserna till tvåan och treans kuskar i loppen hämtas vid släpvagnen vid utfarten från banan. Segern till Oskar J. Andersson. Ja, det blev så innan det var klart efter att domarna tittat ordentligt på filmen. Kan man väl tro i alla fall att så var det. Och det var väl den där galoppen in i sväng. Ja, det var väldigt märkligt. Det är nog en helt unik situation faktiskt som de fick sitta och titta på bra länge. Och det förstår jag för att min häst var vi var på väg till ledningen och... Då snubblade han till och galopperade och jag försökte köra ur fältet, men han ställde sig helt enkelt. Och jag vet inte om de kollade på om jag tjänade på galoppen, för det får man inte göra och det gjorde jag ju inte. Du tycker inte det med handen på hjärtat? Nej, absolut inte. Jag tappade egentligen en halv längd eftersom jag var på väg till ledningen och var ju tillbaka utvändigt ledaren i läget han ställde sig. Men sen är det också en gräns på 100 meter hur länge jag får galoppera då. Och jag vet faktiskt inte hur nära jag var den gränsen. Det hade jag inte koll på. Du hade koll på att det var först i alla fall och totalt sett över prestationen. Ja, jättebra. Jag pratade med Kai som har kört den en del innan och han sa att den är speciell i aktionen. Alltså det är bara att lita på honom och han visar ett bra vilja och vill hålla sig först hela vägen in sen. Det var imponerande. Är det första gången du är med om något sånt här under alla lopp du har kört? Ja, både själv som kusk då, men även jag har aldrig sett något liknande heller, så att det var en unik situation. Grattis i alla fall. Tack så jättemycket. Till Oskar J. Andersson som vinner och han gör det med Stig Alfredssons och Inga Lill Alfredssons Highlight Moon. Som kommer här. De kallar det för det. Här kommer Stig. Nu vill de ta en bild också, Stig. Så du får passa på att ta det först då. Och Inga Lill ute där också. När vi ändå är på gång här liksom. Vi har ju strax defilering till nästa lopp också. Men jag tänkte vi skulle hinna byta något ord också med Stig här. Välkommen in, Stig och Inga Lill också. Så ska vi passa på att gratulera härifrån också. Men du, det där var speciellt det där. Speciell väntan, Stig. Jag har aldrig varit med mot lite grann. Men du har inte det, va? Oh, nej. Vilken pers. Ja, lundigt sagt. För jag trodde han var borta än han hoppade. Och sen då? Sen såg jag inte då. Sen såg du? Du gick du hem? Ja, jag slog hopp och slog och räckade borta sen. Vad tänkte du när du hörde att hästen var första mål? Ja, det såg jag. Men sen sa Oskar att det där med galoppen... Jag lyckas inte få ner han som du såg på senaste starten. Jag kommer han, vinner i alla fall. Ja. Härligt. Härligt va? Andra raka på Rättvik. Så är det. Du, hästen verkar ha bra fart. Ja, mycket bra. Vad galoppen emot? Ja, det är inte det heller egentligen. Den är jävla tjafs han har för sig på. Är det ja, han går utan skydd så när som på en knäkappa vänster fram. Ja, nu gick det bra. Ja. Grattis. Tack. Grattis, Ingrid. Tack.